är här. Och barnen är glada, tomten är här. Och han har paket till alla barnen. Finns här några snälla barn? Då svarar jag att jag varit snäll och att jag ville få julklapp, en julklapp, det vill jag ha. En julklapp med saker, det vore ju bra. En brandbil, en docka och en gummiboll. Men helst inga strumpor, försök inget troll. Julen är här och barnen är glada, tomten är här och han har paket till alla barnen. Julen är här och barnen är glada, tomten är här och han har paket till alla barnen. Oh yeah, tomten är här ikväll, det är jul, julafton. Ho ho ho.